Så är det sista hitet på 400 meter försök I gång och vi ser både Javier Bell från Jamaica och Kirani James I de två yttersta banorna I ett härligt driv nedanför den bortre långsidan. Kommer också Gustavo Cuesta från den dominikanska republiken I bana 3. Han har 45-45 I år. Och I den innersta banan Jarin Solomon från Trinidad. Som också svärt gärna vill vara med. Van Niekerk från Sydafrika såg vi I presentation. Ligger på femte plats I ögonblicket. Det väl Solomon och det är Kirani James främst. James vinner på 45.02 som är den näst bästa tiden I dessa försöksheten. Och det